idrotten är ju mitt liv. Ja, och golfen just, vad betyder det? Ja, det betyder ju, för det första så är det ju att den håller igång. Den rör ju sig, även om jag åker golfbil då nu för tiden, men jag får ju gå en hel del i alla fall. Jag tycker att den här banan är nog den bästa vi har i det här länet i alla fall. Mm. Vad har den för styrkor? Är det just miljön att det växlar? Och... Ja, det är lite olika. Det finns inte två hål som är likadana. Eller någonting sånt där. Utan det är, då är det dogleg höger och dogleg vänster och backa upp och backa ner. Och det är lite, eller väldigt variationsrikt. Mm. Och det är viktigt. Men det jobbigaste det är ju naturligtvis om man börjar bli trött det är när man tar upp till hål 17. Det är ju en back och upp för det. Den är tuff. Den är tuff, ja. Det är bra med golfbilen. Ja. Ja, det är många när jag åker golfbil och några som går så ibland så är det några som åker med mig upp för backen. Ja, det är det. Jag tänker, ja, du vet, ja. Har den spelat 16 hål då börjar den där ta lite på energi. Mm. Ja, hur är det med seniorgolfen? Hur stor är den? Ja, vi är ungefär, i fjol var vi ett snitt på 65 varje gång då. Nej, det är bara Lundström. Bara här? Ja. Oj. Så du får, vi har ingen ifrån någon annan klubb får delta i våra tävlingar. Nähä. Utan det är våra och det är ju det är öppet då, både för damer och herrar. Banan invigdes ju 92 och då har ju sett hela utvecklingen varit med sedan starten. Ja. Tycker du att det har varit en fin och bra utveckling? Ja, det tycker jag. Det har blivit bra. Nu blir det ju en ny damm där nere och det var ju bara för vattnets behov då. Mm. Och så vidare. Men det fungerar. Den får ju försöka hålla sig därifrån.